V75-2. Här har vi 2100 meter autostart, silverdivisionen. Det här loppet är väldigt jämnt, innehåller bra hästar i klassen. Jag tycker väl att nummer 5, Comes With Age, var ju riktigt bra förra gången, men då var det kort distans. Tycker lite synd på 8 Karat River att han har fått det spåret han har fått, för han gick riktigt bra och han är ju fortfarande under kraftig utveckling. Mycket kommer nog bero på hur starten blir, men jag skulle tro att Johan Unterstein kommer ladda vad som går med Karat River för att komma ner. Men det är väldigt, man får inte glömma bakspåren heller. 9 Charlie Brown F, 10 i Dominio Sisu och 12 Laredo Bocco. Men det är väl de, och även 6 behind bars måste man komma ihåg. Men det är ett väldigt öppet lopp och det kommer bli körning i det här loppet.